Sara. Peter. Det var jag. Du lever? Ja. Jag lever. Jag har saknat dig. Hur då? Jag förstår inte. Jag förstår att du inte förstår. Men jag är här. Jag vill ha dig tillbaka. Men du har en pistol. Förlåt. Jag tänker inte göra illa dig alls. Jag ska bara lägga dig någonstans. Ta bort. Det är lugnt. Men vad hände? Det var en lång historia, Sara. Det var en jättelång historia. Kom du ihåg när jag träffade sist? Jag berättade till dig att jag skulle åka hem och besöka mormor. Jag blev kidnappad av de där militärmännen. De vill att jag ska göra ett obligatorisk militärtjänst. Jag var ju ledsen. Jag försökte flera gånger att skriva och skriva. Jag ringde och ringde mig. Men det var 7 år. Jag misslyckades. Men jag saknade dig. Men du kan inte bara komma hit så här. Ja, du bara komma hit och tala om för dig att jag lever. Men vad är det här? Det här tror jag aldrig var möjligt. Visst, jag kanske har haft några aningar, men jag trodde inte att det skulle bli på det här sättet. Vad ska jag göra? Ska jag bli arg? Nej, det känner jag ingenting till. Det jag kan göra nu, det är bara att kanske backa ut härifrån. De kanske inte ens märker mig. Ja, det får bli som det blir helt enkelt. Johan! Sara? Ja, det är inte som du tror. Peter lever. Det är Johan. Nej. Johan. Nej, du måste gå. Jag går ingenstans. Du går nu, Johan. Jag ska ingenstans. Vänta. Det är Sara som bestämmer här. Gå ut, jag kommer ut. Men kan Sara. Snälla, gå ut. Okej. Sara, vad är det som händer? Jag vet inte. Hur kan det här ens vara möjligt? Det undrar jag också. Du sa till mig att han var död. Det var vad alla sa. Och vi då? Ja. Vad händer med oss?
enda jag känner är att jag måste prata med Peter. Jag måste prata med honom. Jag är jätteledsen. Gå. Gå! Men kommer du tillbaka? Nej. Om du går nu, då kommer du inte tillbaka hit överhuvudtaget. Gå! Och så hör det till att man tackar ljusteknikerna.